börjar man beskatta miljöproblem så är det inte någon intäkt som man kan leva länge av, eftersom problemet ska ju försvinna förhoppningsvis. Och då måste man skilja lite grann på lättlösliga miljöproblem och svårhanterbara. Och när det gäller de lätta problemen så ser vi som svavelutsläpp eller kväveoxidutsläpp eller avfall. Det menar jag på att lägger man skatt på de utsläppen så kommer problemet snabbt att minska och därmed också intäkterna. Så det är en ren miljöskatt som inte är så viktig i skatteväxlingssammanhang. Om man sen går däremot in på de stora miljöproblemen i västerlandet idag, det är ju framförallt trafiken och energin. Och de är klassificerade som så kallade oelastiska problem. Det innebär alltså att det är väldigt svårt att minska utsläppen. Det kostar mycket att minska koldioxidutsläppen. Det kostar mycket att minska elanvändningen. Och när man då lägger skatt på den typen av verksamhet, typ kärnkraften, koldioxidutsläpp eller till och med allmän energiskatt, så rör sig, så att säga, om man beskattar ett sån vara, exempelvis bensin, med 10% prisökning, så kanske bara bensinkonsumtionen minskar med 2%. Det innebär att man alltså i varje minskning man uppnår så måste man skruva på ganska mycket i miljöskatter. Vilket gör att man alltså kan få intäkter till finansen, till de offentliga utgifterna, till skola och sjukvård. Och samtidigt så minskar problemen. Och det kan låta som en paradox, men det är alltså beroende på att det är oelastiskt. Så måste man alltså höja skatterna procentuellt mer än man får minskade problem. Miljöutsläpp, alltså utsläppen, är accepterade som miljöproblem. Att minska kväveoxider, svavel, kadmiumutsläpp, koldioxid, kärnkraftsavfall, den typen av problem. När vi sen går in på att hushålla med kanske skog som en förnyelsebar resurs eller metaller, då har vi inte lika många politiker med oss direkt. För då är man inne på att det finns väl då ett korrekt pris idag på koppar, anser många. Eftersom det finns en äganderätt på koppar så finns det också då ett spontant pris på en kopparmarknad. Och då antar man att den framtida betalningsviljan finns och syns i dagens priser. Andra ekonomer menar att det inte så är fallet. Att även säga de varor som har äganderätt, metaller, inte heller de har ett korrekt pris. Och även de måste alltså därför ha en extra prissignal på sig så att barnens, så här, barnbarnens behov syns i dagens pris, så att vi snålar mer, så att de kan använda resurserna längre. Och det är nog det, tror jag, det nya i diskussionen om uthållig utveckling och det här med miljöutrymme, att vi måste alltså också minska per capita-användningen av energi, metaller, vatten. Vi måste ha en slags effektiviseringsrevolution, en teknikrevolution och en livsstilsförändring som gör att vi i västlandet minskar vårt resurstryck på klotet.